Har du någonsin funderat över hur det är att vara en fisk som simmar runt nere i det djupa havet? Det finns faktiskt de som har provat. Och nu ska du få höra berättelsen om hur det gick till. Den heter Hjälp, jag är en fisk. Och du kan själv följa med i din bok. Varje gång du hör det här ljudet betyder det att du ska bläddra vidare till nästa sida. Då börjar vi. 12-årige Fly var på gott humör. Vädret var perfekt för en lång, härlig fisketur. Så han tog sitt fiskespö och sprang ut ur rummet. Han kanade ner för ledstången, landade på sin skateboard och susade förbi sin mamma. Yeah! Jag ska ut och fiska! Fly, vänta! I samma ögonblick ringde det på dörren. Flys pappa öppnade och Fly åkte rakt in i magen på tant Alma. Bredvid henne stod hans kusin Charles, som Fly kallade för Chuck. Han hälsade överlägset på Fly som nu låg på golvet. De två var inte särskilt goda vänner. Chuck var en lillgammal slipsnisse. Hemskt irriterande, tyckte Fly. Flys mamma tittade ner på honom. Älskling, pappa och jag ska bort. Tant Anna ska vakta Stella och din kusin Chuck är här också. Åh, nej! Farväl, fisketur. Föräldrarna åkte iväg och lämnade Fly och hans lilla syster Stella åt ett grymt öde i form av tant Anna och kusin Chuck. När tant Anna en stund senare skulle lägga Stella för att sova middag slutade det med att tant Anna somnade, dödstrött efter förmiddagens strapatser. När Stella kom nynnande ner för trappan såg Fly chansen att komma iväg på fisketur i alla fall. Chuck ville väcka sin mamma för att skvallra, men Fly tvingade honom att följa med. Med Stella på armen gled Fly elegant iväg på sin skateboard. Efter honom kom Chuck på rullskridskor på vacklande ben medan han hylade och skrek. Nere vid stranden kravlade de ut på en slät klippa och Fly kastade linan i vattnet. Han njöt av ljudet från det brusande havet, men allt han fångade var en gammal konservburk. Inne i burken låg dock en sjöhäst som Stella gav namnet Sasha. Tyvärr var hon tvungen att kasta tillbaka den i havet, för sjöhästar kan inte leva på land. Plötsligt började tidvattnet att stiga, och snart sköljde vågorna in över klippan. Chuck kunde inte simma och skräckslagen vände han sig mot Fly och Stella. Men de var borta. Fly, var är du? Fly, kom tillbaka! Skakande och darrande lutade sig Chuck mot klippväggen. Plötsligt gick en hemlig dörr upp och Chuck föll skrikande ner för en lång trappa. När han öppnade ögonen stod Fly framför honom. Hörru Chuck, kolla allt det här! Det är helt otroligt! De var i en stor grotta som slutade i en lång tunnel. Den där tunneln kanske går tillbaka till stranden. Men tunneln förde dem bara till en annan grotta där det fanns ett stort skepp. Fly var fruktansvärt nyfiken och gick ombord med Chuck och Stella tätt i hällarna. Men det var ett märkligt skepp. Fullt av akvarier och laboratorieutrustning. Från taket hängde det uppstoppad fisk. På väggarna satt bilder tätt ihop. Fly fick syn på ett diplom och gick fram för att läsa vad som stod på det. Professor Makrill. Doktor i marinbiologi. Oj. Den här professorgubben kan visa oss vägen ut. Vi kanske ska gå. En berömd vetenskapsman gillar nog inte att störas av vanliga människor som vi. Fly lyssnade inte. Han var på väg upp för en trappa och Chuck och Stella hängde med. De kom in i ett stort laboratorium. Och plötsligt stod professorn framför dem. Hans röda hår spretade åt alla håll. Och han stirrade på dem med ett vilt uttryck i ögonen. Stella såg förskräckt på honom. Fly, vem är den mannen? Jag? Vem är jag? Vad var det nu? Professor H.O. Makrill. Åh, välkommen, välkommen. Jag är professor, jag är med. Professorn tryckte ivrigt Chucks hand. Jag har gjort en fantastisk upptäckt, professor Chuck. Det kommer att göra det möjligt för människor att leva under vatten.
Professorn förklarade att klimatet skulle ändra sig så mycket i framtiden att inlandsisen skulle smälta och översvämma hela jordklotet. Men han hade uppfunnit något som kunde rädda världens befolkning. En vätska som kunde förvandla människor till intelligenta fiskar. Stella var törstig. Och medan professorn berättade hur man bryggde den fantastiska vätskan gick hon för att leta efter något att dricka. I ett rum intill fick hon syn på en flaska med något som såg ut som saft. Hallonsaft! Stella tog en slurk. Blä, det smakade underligt. Hon kände sig yr och föll medvetslös till golvet. Fly upptäckte att Stella var borta och började leta efter henne. Fly trampade nästan på en liten sjöstjärna som låg på golvet. Han tog upp den och tittade undrande på den. Vilken underlig sjöstjärna med tofsar och kjol. Jack, kolla den här dumma fisken. Det är en sjöstjärna. Den torkar om du inte sätter den i vatten. Fly gick för att släppa ner sjöstjärnan i vattnet. I samma ögonblick fick Jack syn på en videokamera som låg på golvet. Kanske fanns ett av professorns spännande experiment på bandet. Han tog kameran för att titta lite närmare på den. Chockad såg Chuck att det var en inspelning av Stella. Just som hon blev förvandlad till den lilla sjöstjärnan. I panik rusade han iväg för att stoppa Fly. Fly! Nej, nej! Fly! Men för sent. Fly hade redan kastat Stella långt ut i havet. Nu var goda råd dyra. Det blåste upp till storm. Men Fly, Chuck och professorn seglade ändå ut på havet för att leta efter Stella. Det var som att leta efter en nål i en höstack. Och Fly var alldeles utom sig av förtvivlan. Glöm det! Om vi inte kan se henne finns det bara en sak att göra! Fly tog flaskan med fiskelixiret. Men professorn grep tag i hans arm. Stopp! Vänta! Om ni inte tar motgiftet inom 48 timmar så förblir ni fiskar för evigt! Men det struntade Fly i. Han måste hitta Stella. Så han tog en ordentlig slurk och hoppade i havet. Stormen tilltog och den lilla båten kastades hit och dit av de våldsamma vågorna. Chuck och professorn slungades över bord och Chuck kämpade för att inte drunkna. Jag kan inte simma! Hjälp! Chuck lyckades få tag i flaskan med fiskelixiret. Snabbt drack han av det och sjönk ner i havets djup. Professorn hade tappat flaskan med motgiftet och den sjönk nu ner på havets botten där vätskan långsamt sipprade ut. Lotsfisken Joe och en haj simmade rakt in i ett moln av motgift och de hostade och frustade. Du, vad hände? Ba, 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 ba. Ba, ba. Jag tror vi har förärats talets gåva, min glupske vän. Jag kan tala. Jag kan tänka. Joe var smart och räknade snabbt ut att de förmågor de hade fått berodde på vätskan från flaskan. Han förstod också vilken ofattbar makt det kunde ge honom. Vilken delikat tryck. Känner du kraften? Kan du känna smaken? Men hajen fattade inte ett smack. Han rapade bara Joe rakt i ansiktet. Men nu hade Joe återfått kontrollen. Han var i färd med att smida planer. Från och med nu är det jag som bestämmer. Med den här järnkraften blir jag berömd. Pengar, betjänter. På en annan plats på havets botten hade Stella mött sjöhästen Sasha. De blev snart vänner och lekte glatt mellan havsanemoner och koraller. I ivern simmade Stella in i en stor mussla som slöt sig om henne. Hjälp! Fly som simmade runt och letade efter Stella hörde hennes skrik. Han simmade fram till musslan. Stella! Är du där inne? Fly fick upp musslan och Stella simmade snabbt ut och kastade sig om halsen på honom. Fly! Fly! Det var så mörkt
ute och jag var så rädd. Gråt inte, Stella. Det är okej. Kolla här! Vi fiskar! Är det inte cool? Alldeles till sig av glädje över att ha funnit varandra vältrade de sig i vattnet tillsammans med Sasha. Plötsligt simmade Fly in i en tjock manet med glasögon. Stella? Fly? Fly och Stella såg förbluffade på maneten. Så kände de igen Chuck och började gapskratta båda två. Du är en magnet! Chuck kunde inte förstå varför det var så roligt. När du klar med dina vixar kanske du kan hjälpa mig att hitta motgiftet. Vad för något? Motgiftet? Vad menar du med hitta motgiftet? Chuck, vad hände? Chuck berättade att han trodde att professorn hade drunknat. Nu förstod Fly hur allvarlig situationen var. Utan professorn, inget motgift. Och då kunde de inte bli människor igen. Barnen och Sasha träffade några fiskar som berättade om Joe och hans magiska dryck. Som fick fiskar att tala och tänka. Fly och Chuck enades om att Joe kanske hade hittat motgiftet. Och de tog valbussen till Joes högkvarter där han skulle hålla tal. Gömda i sardinburkar kom de in i salen där Joe var i full färd med att hålla tal till de församlade fiskarna. I handen hade han flaskan med motgift. Joe orerade om att tack vare honom och hans magiska dryck var det nu fiskarnas tur att härska. Publiken lyssnade intensivt och Joe njöt av upplevelsen av att ha dem helt i sin hand. När talet var slut simmade Fly bort till Joe och låtsades som om han bara ville hjälpa till att bära flaskan. Fly ville desperat bli människa igen och skulle till att ta en slurk då Chuck stoppade honom. Nej Fly, nej! Vi är på havets botten! Du drunknar! Joe följde intresserat med deras samtal. Arrestera dem! De fördes in på Joes kontor. Och Joe använde all sin charm för att locka dem att berätta om den magiska drycken. Berätta allt ni vet om den där himmelska cocktailen. Och jag berättar mina stora planer för er nu. Joe simmade fram till Fly och la sin ena fena om honom. Han försökte att se vänlig ut men lyckades inte särskilt bra med det. Berätta bara hur jag kan få mer av den här magiska brygden. Jag vet inte hur. Professorn drunknade, vi tappade flaskan. Han är den enda som vet hur. Joe såg skeptiskt på Fly. Det är sant ju! Du har alltså fisk kvar! Men Joe trodde honom inte. Och de sattes i en bur för att komma på bättre tankar. Om de inte talade om hur han skulle få mer av den magiska drycken skulle de sluta som hajföda. En krabba med fruktansvärda klor sattes att bevaka fångarna. Med hjälp av Sasha lurade de den farliga krabban att slå sönder buren så att de kunde smita sin väg. Joe var rasande. Han skällde på alla och beordrade hajen att spåra upp dem och föra dem tillbaka. Även om de nu var fria var Chuck förtvivlad. Fly! Vad gör vi nu? Vi har inte motgiftet! Och professorn är död! Och han var den enda som kunde formen! Fly tänkte så att det knakade. Professorn hade ju berättat för dem hur han gjorde motgiftet. Äntligen kom han ihåg det. Oh boy! Det är toppen! Vi kan göra motgiftet själva! Alla ingredienser finns här under vattnet! Fly berättade för Chuck och Stella vad de skulle behöva. Och de börjar leta efter ingredienserna. När Fly och Stellas föräldrar kom hem möttes de av tant Anna som var helt utom sig över att barnen var försvunna. De kom ihåg att Fly hade sagt något om att gå och fiska. Och de körde ner till stranden för att leta efter barnen. Stormen hade bedarrat och stranden låg mörk och stilla. Flys och Stellas pappa fick syn på en skateboard i sanden och tog upp den. Det var Flys. Förtvivlad kastade sig Flys mamma i armarna på pappan och snyftade. Vad hade hänt? De fortsatte sitt sökande och fann till slut den hemliga dörren i klippväggen. De kom fram till skeppet samtidigt som professorn kom paddlande i en tunna från havet. Flys pappa gick fram till honom. Förlåt mig. Har ni sett två pojkar och en liten flicka?
Barn! Nej, inte barn. Fiskar. Två fiskar och en liten fisk. Tant Anna var övertygad om att professorn hade kidnappat barnen. Och stor och hotfull gick hon fram mot honom. Professorn blev rädd och sprang ombord på skeppet med tant Anna och föräldrarna efter sig. Tant Anna tog tag i professorn och ruskade om honom ordentligt. Var är min Charles? Oj, oj, oj. Ni talar om det eller så sliter jag er i stycken. Ja, de förvandlades till fiskar. Nu tappade även Flys föräldrar tålamodet. Och professorn var förtvivlad. Vad skulle han göra för att övertyga dem? Då kom han ihåg videokameran och satte den framför ögonen på tant Anna och startade bandet. När tant Anna såg inspelningen svimmade hon och föll ihop. Nere på havsbotten var barnen nästan klara med motgiftet. Jag tror jag kommer sakna att vara fisk. Fly. Men en cheeseburger skulle jag susen. Men nu blev de avbrutna av en välkänd röst. Nej, men ser man på precis lagom till cocktailen. De vände sig om och där stod Joe, hajen och en armé av krabbor. Joe gav order till hajen om att fånga dem och försökte samtidigt få tag i motgiftet. Men hajen var trött på Joes härskande och regerande och de började gräla. Barnen och Sasha stack iväg, tätt förföljda av krabborna. Fly hade motgiftet och han simmade förtvivlat så fort han kunde. Men en krabba hann ikapp honom och slog till honom hårt. Fly föll svårt skadad ner på havsbotten. Krabban snabbade åt sig motgiftet. Men i detsamma for en kraftig strömvirvel fram över havsbotten och sög upp krabborna till ytan. Motgiftet var borta. Det var Flys pappa och professorn som seglade runt där uppe i en liten båt. Strömvirveln kom från en av professorns uppfinningar. Med den sög han upp fisk i båten i hopp om att hitta barnen. Fly höll på att ge upp. Chuck fick syn på en vattenpump som ledde från havsbotten upp till skeppet. Och han fick en idé. Fly hade svimmat och han var blek med mörka ringar under ögonen. Chuck hittade en strumpa, puffade ner Fly i den och släpade honom fram till pumpen. Stella och Sasha följde efter och Fly kom till sans igen. Vad som hände? Vad är jag? Vi är inte vattenintaget i professors pump. I professors labb finns en flaska antifiskmotgift. För att komma åt det är vi tvungna att simma genom pumpsystemet. Flaskan är på professors arbetsbord, så vi måste fylla labbet med vatten för att lung, kunna... Lugn. Fly tyckte att planen var lite väl komplicerad, men han insåg också att det var deras sista chans. Sasha var tvungen att stanna kvar och Stella kramade henne. Jag saknar dig, men du måste gå. Hej då, Sasha. Stella simmar tillbaka till Fly och Chuck band fast dig i strumpan. 6 minuter kvar. Är ni klara? De kröp in i röret och sögs uppåt. Snabbare och snabbare. Tills de kom ut i akvariet med pirajor. Chuck simmade framför utsuget och de rasande pirajorna gick till attack. I sista ögonblicket flyttade han sig och pirajorna fastnade i utsugsgallret. Vattnet i akvariet steg och när den flöt ut över kanten simmade barnen ner på golvet. De kunde se motgiftet på professorns arbetsbord men måste vänta på att vattnet skulle stiga tillräckligt högt för att de skulle kunna nå det. Men Joe hade följt efter dem i röret. Och nu dök han upp bakom dem. Den här dansen var visst min. Joe var snabb och var den som först fick tag i motgiftet. Han simmade tillbaka mot röret men Fly följde efter. Han räknade ut att motgiftet skulle ha en speciell effekt på Joe om han fick för mycket av det. Fly ställde en massa svåra frågor till Joe som drack mer och mer för att bli klokare. I sin stora fasa förvandlades han till människa. Han kunde inte få luft och medvetslös föll han ner i röret. I sista ögonblicket fick barnen en slurk av motgiftet och blev till människor igen. Rummet var fyllt med vatten. Men i samma öppnade professorn och Flys pappa dörren
och vattnet forsade ut. Barnen hade svimmat, men kom snart till liv igen och kramade sina föräldrar som aldrig förr. Fly log mot Chuck. Det där var en otrolig plan, Chuck. De omfamnade varandra och Fly tog sin skärmmössa och satte den på Chucks huvud. Nästa dag var det ett härligt väder och de var alla på stranden utanför professorns grotta. Alla var de på ett strålande humör, utom Stella. Hon saknade Sasha. Hon såg sorgset ut över havet medan hon byggde ett sandslott vid strandkanten. Plötsligt kom Sasha simmande och Stella blev helt vild av glädje. Titta, det är Sasha! Hon kom tillbaka till mig! Mamma! Titta, pappa! Mamma! Professorn och Chuck försvann upp på skeppet. De blandade en dryck som Sasha drack. Nu blev hon förvandlad till en stor sjöhäst med fyra ben som kunde leva på land. Stella hoppade upp på Sashas rygg och de galopperade runt på stranden. Nu kunde de vara tillsammans för alltid. Om du vill vara med om en otrolig förvandling, då måste du ha rätt ingrediens. Ta en liten nypa ljus och be en torsk om några stränga strån. Kläm en bläckfisk på några droppar bläck. Det är helt otroligt och magiskt, fisktastiskt, men sant. Det är helt otroligt vad vetenskap kan. Tam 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 tam. Plocka dig en anemon ifrån havets blomsterbäddar. Blanda alltihop ner i en skål. Snart andas du med gälar, men innan du kan bli en gälla, blanda i ett ägg från någon ål. Det är helt otroligt och magiskt, fisktastiskt, men du, det är helt otroligt vad vetenskap kan. Du har aldrig drömt om en dryck som kan helt utan risk bara av en droppe göra dig till en fisk.